Nei, vi prætka rætt, så uppvekju det høyla løyka ui hokkara løyve. Og hetta næsta stige ui frelse atlan godstid til høyla regjeringen. Hetta næsta kapitlen ui hessen fantastiska eventyrnum som vi har vært inni av. Og lät okkun nu flyta okkun spekli inn ui ta næsta kapitlen. Og som jeg sier, så rettvisgering det første sted, til grunden, til fundamentet. Og nå kommer vi til høylagjeringene, til det som vi bygger av grunden til, til hvordan vi lever og har liv, til høylagjeringene. Altså, fra til vi være rettvisgjert, til vi være dyrtagjert, midtelen hespertingene, ganger høylagjering til livet av hjørnet til, inntil vi kommer til himmelen. Nu, hvad så høylagjering eller høylagløg? Læt meg kjøtt tega tuttningen av årene. Året ved høylagjering hever sin oppruna i høylagløyga. At vi er høylagver, halgaver eller settes til suget til åk forskjellig så som tænast. Høylagløg eller vi er høylagver mest er vi er skyldig fra øvrønsku og synd hansins. Som jeg var inne av, da jeg tar seg om disse tre punktene, så nevnte jeg krigsstår, og det var hagios. Og hagios, det mestjer av å være røyner. Altså, høyla løyke røynløyke. Så ikke det? Høyla løyke mestjer røynløyke. Det mestjer at være høylaver til å være vannhøylaver. Etla fyrir at bruka það í mór modernan etla dagli málu að vera høylaver mest að vera røynir, að vera vannhøylaver mest að vera óröynir. Við suttja í skriftnum að Paulus, hann kallar fölkinu hinn í høylaver. Við lesa þetta allan við einsjögnum brövnu og þú sarst þetta aftur og aftur í skriftnum. Og fyrst fyrir að við lesa om þetta í Apostlasögunum, 9.13, hann segir hinn í høylaver tøyna. Nú, høylagjeringin kanska eitt evne som nekk menneske miskilja haldi sjálf. Og ta í mann miskilir høylagjering og rættvísgering, og man blandar hessa búar frelsuna saman, så får man en troblöjka. Och den troblöjken kan vara tjejlig alltid. Ta får man lära sig att vi skulle göra hatt för att vi är säkra och jag vill komma in i himmelen. Nu, hessa tingene skulle skiljas fullständigt att rätt och kyrkan är väl ta vi kommer till omvändning och ta att det är andra vi har gjort det fullkommen. Men höjlagjeringen dit, det är en stiv och process som fer fram i våra liv. Och i Galaterbrevet kapitel 5. Ja, då kan du slå upp Galaterbrevet kapitel 5. Så läser vi här. Du hållte djurnas med andan och anden med hållten. Hese standa kvart öre möte för att det skulle inte göra det som du vilja. Hér suttja við það að það fyrir en andalig bardag fram inn í okkur, mittlun andan og mittlun holdu. Holdu til þann öndiparsin af salin, til það fallnu í okkur. Nú høylagjeringin í bardaginn og hésum mittlun andan, það nutja lúfi Kristus og það gamla. Og það fyrir en forferdlig strúi fram mengan í okkur og það kenna við það sjálf. Ofta så gör vi några ting så vi släcker hur gör det att det här har jag inte att göra. Men jag gör det lokal. Jo, det är sånär. Och sinne så yngst det några andra med knappar så bank. Så gör det några hållt några andra. Det är den dagliga bardagen som vi färra i köknen. Höjla löjtjen eller höjla kärring är rötsa salaren här dit. Nu. Det är viktigt att vi inte misskiljer
att okkar ande törver att blåa rönsar än en affär. Nej, han rönsar. Han god till vår ordna till att vi kommer till omvändig. Som jag säger, han var gjort det fullkommen. Okkar ande är gjort det fullkommen. Men okkar sal, hon är vi bruk för att rönsast. Och tid till er Heilaggering. Så kan man säga att det är spyrst och tjänar. Men hur rönsar vi så okkar sal? Hur lever man i Heilaggering? Hur är Heilaggering? Jo, låt oss lukka hitta efter en skriftstäge i Johannes. Sejan. Halka dig i sannlagan och tukt i sannlag. Alltså, rötsa dig i sannlagan och tukt i sannlag. Här är en hattra kusse okara sal kan vara rötsa. Kusse okara tanka ver kan bli rönts. Och Paulus säger i Korintierbrevet att vi skulle täcka tankarna till fänka. Och lytta för Kristus. Och i Hebreerbrevet kapitel 12 läser vi och Paulus säger, eller jag säger allt Paulus, det är några meningar om hur vi skriver Hebreerbrevet. Så vi säger skrivaren av Hebreerbrevet säger i kapitel 12 vers 8, Lätje synden av som är så första att det kom. Tid. Guds år anlägger okkur nøysen at letja synden av. Guds år anlägger okkur at vi skulle djevast at synda. Tid. Nu. Her er nækka som jeg halte til en stor øynighet ofta i leka om kryssar om hvordan vi skulle gjøre etter. Og det er jævlig kjøtt tid. Ja, vi færa under lov, tar vi tås av er om Heilaggering, at ja, nu er blevet frester, og han sier til at nu skal det komme drøkken under prosess med Heilaggering, så nu at det er mer sett, og han sier til at vi blir mer rønnsere ved å lese Bibelene, og at bya, og komme møte, og høre Guds år. Så jeg færa sette meg en standard oppe her i løvene. Jeg sette meg for at jeg skal lese Bibelene minimum, ja, en tur med dig när börjar vi. Jag ska färra upp klockan 5 på morgonen och bya i 2 timmar. Jag ska hata, jag ska hit. Men knappt jag så bara blir allt bara en mur för jag då jag vet jag har sån en måste lövna det ska hata, jag ska hit. Knappt jag så bara smask. Så detta vi klarar inte detta. Vi klarar inte att leva upp till den standard som sätter på Jakobs kjolde. Då jag vill säga att jag ska lata. Och vi glömma nöjerna. Vi glömma frälsna. Vi glömma att fokusera av Kristus. Vi glömma att vi må ha en vänt av Jesus Kristus. Tid, ta Petrus stöj ut av baten. Ja, ut av baten. Ut av vattnet. Så lunge som han hejer sina egen fästa Kristus som är standande. Men så kött som han hukte runt om. Näck brukar lösningarna att säga att han sa så nu. Ta han sa vantan, ta han sa euro i löven. Men jag kan också lösa det på hända med att han började att lyta sig själv. Han hukte ner på en, nu kunde man in på en. Han började bli realistisk. Vad hände? Jo, han började att söka. Han började söka. Han var så upptäckt av öppen öron. Han var upptäckt runt om sig själv. I stället för att jag var upptäckt av honom som vill öppna upp för det är upptäckt av till Jesus Kristus. Det. Du må inte hålla till att jag tar nu i tos om Heilaggeringen att jag säger att du ska köra detta och du ska köra hit. Det är det som loven säger. Loven säger att vi skulle hata. Lågen säger att vi skulle hit och så vi är nu. Lågen säger att lågen är ring. Jag själv var inte lågen inte ring. Lågen är höjlig. Men lågen, till vi må minnas till vad lågen var tjuven för. Lågen var tjuven för att visa och har förtappt det stövet. Lågen var tjuven för att visa att vi tar av bror för en frälsare. Och inte människa klarar att leva ett lån. Det blir inte till. Och i jaktbrann läser vi att om en är fattlen och i ögonen på en lån så vill vi få brott i alla lån. Nej, titt. Kusse växer vid i höjla läge. Kusse
rensa vi salna, jo, det vi brukar tog samma vi god. Det vi leta god komma fram ät i åkara löjve. Och hur släpper han fram ät i åkara löjve? Jo, det jag brukar tog samma vi gör någon sannliga. Men det är viktigt det att vi skiljer månen med lov syndarna och lov frälsesens. Lov syndarna heter jag skall hattan, jag skall hit och jag skall och jag skall och jag skall. Men lov frälsesens, hon för ju näga in i oj och hon kommer från åker anta, hon kommer från god och hon kör dessa saften eller kraftna in i åker som för ju och inte. Så att det är, nu läser inte Bibeln längre till att jag ska läsa Bibeln. Nej, jag läser Bibeln till att jag inte att läsa Bibeln. If jag möter till, inte till att jag ska att möta, att jag måste, annars är det helvetes. Eller, ja, nu kanske jag är äcklig, men titt. Nej, jag vill tala att inte att leva för god. Och det är det som Paulus säger. Kärleiki Kristusar tvinga meg. Det er kærleiki Kristusar som fær meg a liva. Og et hakre loiv, et ørvise loiv. Det er kærleiki Kristusar som tvinga meg. Tid. Det er at etter at vi kommer a liva et mår høylagt loiv, et mår rødt loiv. Det er ikke nekka som vit. Se dere fyrir at jeg skal hatt og skal hit. Nei, det er nekka som skal være føkt innanfra. Det skal være føkt av gode. Du, jeg vet er du nu født av gode. Det er så kjøkt hit at vi færre i holdet. Og vi ser dere menneskelige regler opp. Da må vi ikke gjøre det. Og på ypplande faktisk så er det nok så grøy. Vi vet ikke det som han tåsar om kvui nu vi tar finnje mølaugan a letja syndna kvui, jo let okkur lesa i rombraun om 6 vers 12-14 og letja til mestis hos Paulus sier at vi skulle letja syndna let det to ikkje syndna roa og i deiliga likam tikkar så til luja ta og i listum tess bjaui held ikkje fram limen tikkar som vopn og rattvisnar. Nei, bjaue gode framtikken sjolv som teg og fra degen våren livande og bjaue gode fram livmetikkare som vopn rattvisnar. Lorten jo. Toi synd skal ikkje roa ivetikken. Tid er jo ikkje under lov, men tid er under nei. Kvui ræver ikke synd langer i rokken, tog vi det rundt nei. Nei, Guds har vi sett okken fri fra synd. Det som Kristus gjør til krossen om, har vi fri okken. Synden har vi nu ikke valgt i rokken langer. Ofta han halte vi at vi skulle sluta okken fra synden, men sannlig synden han er vi det fri fra synden, gjøk noen til som Kristus gjør til krossen om. Det er nästan som vi skulle göra till att släppa. Det är nästan att säga Kristus. Och vi tar vi fokuserar på han och vi tittar han som feber. Så blir detta bara lost. Och i Galata brann för att läsa ut till frälse har Kristus just och kom friar. Till frälse har Kristus just och kom friar. Vi lever i en fullkomlig frälse som tryggvande. Vi är sett fullkomliga fri från ödlån. Vi är sett fullkomliga fri från synd. Men så är Paulus själv till att säga i samma kapitel och vers 13. Tid är ju kallad till frälsebröder. Nöjde bäst inte heta frälse. Håll du någon till höve. Nej. Tjene og i kærløyga hver øyrum. Til det er nek mennesker som sier, ok, Rau, nå er det til å ta som jeg sier rattvistgjeringsna, og til å si til at det er dømte fruer, at det er dømte rævsikker, og tog alltid til at jeg kan bare for at liva som jeg vil nå. Og hvis du heldt til at det er det som jeg har sagt, så er det miskilt, nei, påskapen. Og hvis du hører ånden sier da, at nei, noen er så stør, og du sier, ok, nå kan jeg få livet som du vil, så er det slett skilt denne påskapen.
Ty nei, hon kjer stygt her med oss. Ta er jo to kommer skilja neina, så fer en langsyn etter høyla løyga, etter røyn løyga, og en langsyn bare å få av morgen at som god TV 4 i okkom. Å veksa i løyvi okkara. Og lustig ettertid hva Johannes sier i sønne brevet, Bøtmon hetta skriver til ikke, fyri tid ikke synda, men om onker synda her og tid vi tas man til færen Jesus Kristus sin rattvise. Han bøtt for synder okkara, og ikke bøtt for okkara, men òsne for synder alt hans. Tid. Til ånke i oss ut her, skriften øyla klar ved vodkjante om at livet liv i synd. Og jeg tør å si til at en som sier seg ved tryggvandet, og han helter, og han ønsker etter, at han ønsker å fortsette av synd, at han ikke hever opplevet løs. Nå kanskje at det er øyelig radikalt og bort frem med å si, men tid, nå skal jeg takke Røyna Løse til løsende. Vi sier til at dømme, sier det at vi tenker at her rommet er fullkomlig mist, og hvis det var fullkomlig mist, så så vi det ikke inn i det, ja? Vi visste ikke at her var jo forskjellig. Vi så jo kanskje ikke at det er glas i her, vi så jo ikke bøbna, vi så jo ikke at det er trommelsetter, vi så jo ikke at det er enda talarstolen, vi så jo ikke at det er plantene som stender her. Så det var mist. Vi var blinde, vi så jo ikke. Men nå knapple, nå skulle vi, nå var løst. Nå ble jeg altså suttet attention. Ja. Jeg så ikke, jeg klarer å observere forskjellige tingene. Og da jeg levde i syndene, og jeg levde i Øvrønsken Hesen Heimnen, da visste jeg overhøver ikke hva Høyla lærte være, og jeg skilte helt ikke dette begrepet synd. Jeg fædde det ikke helt. Jeg skilte det ikke hva det er mest. Men nå er kommet en ljøse, nå så ikke knapt, ja. Og nu er jeg ikke i rom fra deg til liv, jeg er ikke fra myskere inn i ljøs. Nå blir jeg suttet av tingene som det er. Og jeg blir suttet av syndene i min liv i oss. Og jeg sier, wow, og syndtid, det er nægget rævlig. Det er akkurat som, det er lorster, kanskje ikke pent året å bruke. Men det er det faktisk. God hæta synd. God vamlas ved synd. Og han ønsker oss at vi skulle lette av syndene. Det er det som vi sier, vi løser i Hebreabrevet 12 og i Rombrevet 6. Og jeg løser, skulle vi synda for en annen kanskje større? Men jeg så. Vi får i nøyet stikk motsatt. Vi får bli at lette av syndene. Ja, hvor tror jeg vi skulle? Nei, ikke tror jeg vi skulle. Nei, tror jeg at jeg ikke vil født frem i oss. Jeg ikke at livet og et liv for henne som elsker meg. Som Paulus sier, kærløyde Kristus tvinger meg. Kærløyde Kristus, jeg kan ikke noe annet enn å leve for Kristus. Jeg kan ikke annet enn å lette mot liv nye for han som døde for meg, og løste meg, og frøde meg, som gjør det til at nå kan jeg stande usikker. Ja, han er død med frøden. Tid tar vi oppleve nærene, så får vi ikke langere, det er ikke at jeg vevjer oss med løsten om. Jeg tar løsten opp i hånden og spiller ved løsten. Nei, vi vet ikke å få en vekk i dere liv. Vi vet ikke at det som god heter, det blir jeg vite hvordan jeg heter, hvordan jeg ser liv i født i dere. Tid. Ja, men jeg vil til å si at man ikke kan fettle sin til. Jo, selv om det fettler vi til sin. Til det som han sier hvordan jeg om dere synderne, så har vi tatt som han ikke ferdig noen. Og tid sitter han til å vite. Jeg tar i fettle. Ta i forbrøte meg, så har vi øyn. Tja gode, som hører meg, som lurter etter meg, som har fyrt i meg. Vi leser i hans her, først i hans her brev, at nå ikke hjertet til syndikere, og hvor hjertet vi synder dere til? Fyrt jeg får fyrt i meg, nå tror jeg vi er fyrt i meg. Og dette begrepet jeg hjertet synder, det er ofte at det er mistolket og sånt. Det är mest att nu skulle knappen renna runt och jotta kvar att ena så synd jag kan löva. Hvis jag skulle justa så gör jag inte annan. Så knappen blir jag att fokusera av synden om en löva. Det ska jag inte. Jag ska fokusera Kristus. Här är en vänta Kristus läsa vid. Och i Hebreerbrevet kapitel 12, 2. Och tillsammans med Peter, han, att det var viktigt för han att han är en vänta Kristus.
Tid, vi måste inte ha en vänt och vajklaga och löjva. Vi måste inte ha att det är en vänt av fejler och annat och löjva. Så kommer vi att drukna, så kommer vi att söka. Nej, vi måste ha en vänt av Kristus och veta att har vi tar ett just något skott så är vi fyrtjuven. Att nej, tids. Att ta i förbrödde med, ta er i långa fyrtjuven. Som vi läser i hans... Första i hans brev, så läser jag att blå hans rötsar och fra alla är synd. Blå hans rötsar och fra alla är synd. Blå hans rötsar och fra alla är synd. Så synd det som är hävdigt, som är gärna, som är färdigt att göra. Det är vi Kristus nu långt rötsar med för er fyrtjuven. Och att året rötsar av Kristus till er avhållande nu till att mästa till att blåa till er framför första skritt som tärtje så är det under blåa någon. Jag kan inte blåa för omgående att rummet är allt och framför med dit. Det är fantastiskt att veta. Är det tryggande att veta att jag kan inte dukta under blåa någon. Tack för öron och öron. Jag kan inte underföra djävulen Guds. Kvante alla dig. I pjörsja stora och vara bänder för mina frälse. Kvöj tog min frälse, kvä säger Janne. Hon kvöldiga kvörjon. Amen. Nej, hon kvöldiga Kristus. Hon kvöldiga Kristus. Hvis hon kvöldiga mer så har jag läxer än misstänna. Men hon kvöldiga sig mer. Min frälse, hon kvöldiga bäst i Kristus. Är inte jag troligt att vita. Är inte jag störst att vita. Mot liv är bara sett mer och mer frasse som är skiljer till er. Och mer som vi kommer att känna hans här kärlöga större inte är min liv att komma att leva honom bättre om man kan se det så här. Och kvosse, jo vi är att fokusera Kristus. Vi är att ha en vänta Kristus. Det är viktigt att vi där brukar tillsammans med Gud. Det är viktigt att vi läser ord. Det är viktigt att vi får framför och stöntja bara av från hemmen. Att vi bara lukkar oss in och så fokuserar av Kristus och tasar i honom. Och lät han tasa och tjocka någon år så till och om det här rönsar och om. Det sätter oss mer i frihet och vi kommer bättre att skilja Guds fantastiska och otroliga nära. Og tar vi så framför honom för det som vi kallar för ofta för lönekammaren. Ta släpper god av visko jag kan leva. Jag plejer ofta med Martin så är som myndna av hvis vi ser att här vi är ett trä, vi är en planta. Det är ofta vi människa lust som en planta eller trä. Och så är god vingarsmären, han röktar detta trä i. Och han klipper grönarna, han ger så grönarna blir vägrar, han vätar och han ger så att träet får en gåan gråar bort. Han ger så att träet kan komma bära näckvan avväxt och mest till som vi säger att han god är han som ger att vi bära gåan avväxt. Det är hela anden som kvöler i oss som ger att vi bära gåan avväxt. Vi kunde inte bära gåan avväxt av oss själva och ta bära sig till till oss själva när vi önt. Men i Kristus är vi gå, i Kristus är vi sältid, i Kristus är vi fri och i Kristus bära vid gåan avväxt. Det är i Kristus som vi ber att gå en avväxt. Vi kommer omkant till att ber att gå en avväxt. Det säger, jag ska hit. Jag ska göra hit. Jag ska skriva så snäga sanger. Jag ska skriva så snäga böcker. Jag ska hitta så snäga gåa till alla. Så ska jag bli gåa. Så får jag ber avväxt. Så ska man människa komma till omvändning. Nej, tid. Till er bära. Utöken av Kristus är vi kunde komma och ber att gå en avväxt. Och till det som vi läser oss nu. Och i Galaterbrevet 5. Att avväxt är antans i kärlöjtje glädje. Fri längd med oss och färdans och vi till avväxt andas. Och kvar på er anden, halleluja, han på er och jag. Och mer plås, han färger och har liv. Mer som god släpper att täcka, där jöte plantnar jag. Så mer bättre möjliga för avväxt andas och nörans och har liv. Och det är ofta så att jag sitter där vid er framför god och i lönekammaren så släpper god att rökta trä. Och tar vidare vi väl ut och och sälja kanske tid som har lyssnat vi har och årsrapporter vid männen kanske lyssnar mer slöviga så här så inne till kommer till vi inte akkurat kvart i tosio med. Ta
tar vi rökta träet, tar vi det gav i plantorna så kommer plantorna växa stora, flott och raska. Och han kommer att bära flottar, blommor eller gav han avväxt. Tid. Och surrebla trä, det har pressat sig att bära surrebler. Nej, surrebla trä, det ständer där och det bär surrebler, det bär gav han avväxt. Det samma är vi en tryggvand. Och en tryggvand ska inte pressa sig att få kärlek och sånt. Han ska inte trusta sig till något för att få fri och sitt liv, glädje och längd med. Nej. Det fäller en tryggvand naturligt att bära gav han avväxt. Lukas så väl som att sura äpplet säger, ta vet fettet det naturligt att bära sura blöd eller fiket så fiket så kommer du för vi är det ta fettet naturligt. Filippe bra 2 år sedan. Lust jag tills ner, det är akkurat det som jag säger att för god 2:13 till god är tant som viskar utikon. Bär att vilja och att viska ett gåvan vilja sån till allt utan att knarra i oss. Så tjat hit. Att han utsa Louis är god. Att det är han som gör allt. Att det är han som viskar. Att det är han som gör oss viljan. Att det är han som gör oss hoen. Det är något som föjs fram i oss. Och Möjre brukar ta i sig god. Större värre som vilja. Större hu får vi att börja för evangeliet. Vi får bara större hu att leva ett övrigt liv, ett hackre liv. Inte tog jag att vi skulle göra det, men tog jag att vi inte ska göra det. Och det är en så fantastisk måner av en är inte liv och en är ska liv. Ett är ska liv till er drap. Ta vidare vid baden. Ta vi ser vid baden. Du ska inte göra det. Oh. Och tar man sig till baden, man vet att vi vet att hur tog en gånger. Man hälter det att en timme färre, så är det bara 5 minuter färre. Tog att man ska göra det. Och till det ser man vid oss som vuxen är. Att det är skulder i oss som är bara, åh. Så ofta så är det tungt och sträv. Men det är något som vi inte ska göra. Det är något som vi älskar. Så är det inte problem. Och tog en hon flyger bara steg. Tid, god inskyrka vi skulle leva ett liv att du ska hatta, du ska allt hit, du ska nej. Han säger kvill i mer, kvill i mina frälse, kvill i mina nej. Tid, du som sitter här, kvill i tog hans här nej, kvill i tog i honom. Det är viktigt till att vi kvillar i honom. Ta komma vid att bli avväxt, gå han avväxt. Ta komma vid att vara mer höjlig. Titt, ta vid komma att kvila och vi har så här fantastiska nöj. Och vi måste inte bruka nöjna som att själv för att leva i orättvisa som jag säger. Nej, stick motsatt. Och lämna visa oss enda Guds år tar om detta. Och det är viktigt att vi tåsar att vi tåsar Guds ord. Och det är viktigt att jag tror inte bara tänker det som är säger rått och slukar där ner och så helt allt förnas läs och kör du bara ett liv. Nej, det är viktigt att du först i Guds ord säger god. Är det nu så som råder sig? Är det nu så god? Passar det att välja det att jag är fullständiga fri, att jag är fullkomna fyrtjön och först och strömmar för god och gräva och i öron. Och jag ska fortälla dig en hemlighet att du kommer att sutsa det. Det ska alltid vara säker på. Jag ska inte vara säker på. I Persbrännen, för i Persbrännen läser vi kapitel 2, vers 15-16. Tog vilja Guds är att det så lös vi att ge hit gåa skulle få faveskuddarna tagna som frals. Tog inte dig som vi har fralset till själ önskar vi. Nej, som tänare Guds. Så jag tänkte att nej, det är inte gjort att vi skulle ha själ till att leva i önskap. Att leva i möte eller leva i tog som god är i möte. Nej, god, ta vi uppleva nejna. Wow. Jag ska låta att vi är teaching bostadsfrågan. Att vi kommer häta det som god hätar. Vi kommer älska det som god älskar. Låt oss konfära lugga till Timoteus 2, 1-14. Och här läser vi nämligen om att det är nejna. Som uppvänder hela lagen i oss. Det är nagen som drev det fram i oss.
Tøy nei Guds ja Timotheus 4 Timotheus 2:11. Nei, orsaka Titus. Titus, yes. Tøy nei Guds umbera öllu menneskum til frelsu og hon venur okkun upp at er nokta godlesu og hina vera gentur og liva samlega rattvust og godli heimnu som nuer, men vi vant til hinna selvvenn oppenbering dyrta hinn stora gods og fredsar okkar Jesus Kristus og gav seg sjálvan fyrir okkur. At løysa okkur ur öllun løvløysu og rødsa seg sjálvun okkar fölk. Ui! Ui! Gauvum verskun. Ui! Til gauversk. Så tja dit. At til nægen! Til nægen som gjør at vi kommer og lærer av og synder. Da vi kommer at skylde og fæta til fantastiske nægegods. Så blir vi til hæta syndene. Og vi ikke at vi har sett mer og mer fri frem. Og som vi sier, det er bare døgnet Kristus. Det er bare døgnet Kristus. Ja, vi kunne være sett fri. Vi är spraven om 2:20 läser vi. Låt oss bara läsa lycka från vers 8. Tog jag nage er till frälst vid sig och det är inte att det kan själv. Det är gava gods. Inte av verskund för att önska det också säger att det är rättvistgärningen till som talar ner om er. Att det är rättvistgärningen. Men så får han vågare in i Heilaggeringen. Han får vågare in i nästa vers. Tog vid er smy hans har skapt i Kristus Jesus till gåverk. Som god, lätt mest eller god som skapar er så gåverk. Han som smyar dig. Som god från måndan har lagt till röjar. Är vi skulle leva i dröjman. Så gör det. Det är nödja livet. Og det gode versene vi har født best av god. Det er god som skaper versene frem i okkar liv. Det er altså okkar nødja liv i Kristus. Det er som et tre som vi var inne i. Det er som et tre. Vi vet at vi kan si at det er at stammen er Kristus. Og det er det som han sier oss nå i Johannes 15. At er tre jo til de grønene her. Og grønene er tenkt der jeg trener. Og inni i trener her er saften som fer ut i grønene, som gjør at grønene blir avvokst. Og det er det samme vi akkurat løy. Saften, eller kraften, er hele anden. Og det er hele anden som produserer gøy og versk i akkurat løy. Det er ikke noe som vi skal, som vi sier, pressa fram. Nei, vi er kvila i nøyene. Kom av det livet, takk for liv. Vi har kvila, vi frelse, verste Guds, kom av det livet, takk for liv. Vi skulle ikke leve et eskjære liv. Vi skulle leve et eskjære liv. Det er det som Gud vil for dere. Det er Gud, han takner dere. Gud, han velger, elsker dere. Jeg skriver også nye her som jeg ætla lykka å få fram at jeg så satt som frelsaren kommer et sikv øyne tid så satt er det at frelsaren fører gåverk i okken. Jeg så tingene, det fylltes det at gåverk er ikke råten men frukten at sikv okker. Finns det at vi? Gåverk, hon är inte röten. Gåverk är inte fundamenten av våra frälse. Nej, det är avväxten. Det är huset som kommer att ha tid. Vi viskar inte för att vara frälst. Vi viskar till vi är frälst. Till att nej är tid. Jag vill kunna säga nej till synd. Det bästa han säger är större nej. Att vi kunde se en nöjd till synd. Och stövdes ner. Ofta halter det till er som ska se synd. Det är min egen styrka nöjd till. Det klarar vi det inte. Det börjar tjocka han
att vi mäkna att se han nej. Det bara vi hjälp hela andans och det här som Jesus säger oss när ska ge att du kan ta mig ska ge att du kan hjälpa han ska hjälpa dig och han ska hjälpa dig att leva ett ärvs liv. Han ska vara chatig och ta det hänga vi hött någon han ska minna dig om att för ditt är och Jesus att det är fullkomna fri och hela andan ska hjälpa dig att komma leva ett ärvs liv ett hackligt liv ett ombrott liv. Och till anten som kommer att bära gåan avvuxen i våra liv. Till det är anten som får att göra så att vi kommer att leva i kärleka. Till det är anten som får göra att vi kommer att leva i glädje, fri, längtmål och möjlighet och gusk och trofast. Och det är trofast i tid. Till det är anten som bor i våra. Och vi skulle bara slappa av och kvila god. Det är det mest så att jag ska lägga på en soffa och slappa av. Det är alltid det värsta väl att det är det som jag menar vi. Det är det som jag menar vi. Jag menar vi till att du ska skilja att du är fullständig avhängig av god. Du måste skilja till att du inte har liv till er och är god. Vi måste skilja till att det är han. Så länge som vi lever i hållet så kommer vi att leva att göra det inte tänker nu, men tar vi kvillor i hans anta, tar vi lätta hålla anta komma fram och äta våra liv, lätta hålla anta styra våra liv, tar börja vi att leva ett ärvs liv, ett hackre liv. Och människor får komma till omvändning. Och människor vill sätta fri ett ärvs liv. Och människor kommer att vara grött till god färta rum som man har uppbara fint i våra liv. Tid. Och vi tar så bruk för att ej mot oss själva. Vi tar så bruk för att, som Peter säger, att en musik under väldigt handgods. Jag har alltid Peter han sida så är det Peter Brann, vad som man säger, akkurat det. Men det är så omrande att vi är en musik. Och lägg mest till, han säger, en musik till honom. Han säger inte att god ska en musik till honom, han säger en musik till honom. Och hur ser en musik till honom? Det säger god, jag har bruk för det här. Och som är med oss så är det ofta en öle stolt. Och naturligt är det ganska öliga så att säga att jag ska inte snacka, jag ska hjälpa mig, jag ska leva nog klara. Det är inte problem, jag klarar nog att hålla den här talet, det är inte problem. Jag klarar nog att göra hatta, det är inte problem. Jag klarar att skriva en sang, jag klarar hatta, jag klarar hatta, jag klarar hatta. Så man får också evigt öliga stolt och kunder till det är ganska öliga som lyssnade så att säga, det var inte, men särskilt man får, jag ska hjälpa mig, jag ska nog klara hatta. Och så öliga så att säga till vårsta. Öliga grov och grov är ofta något sånt. Men tid, god vilja att det är. God inte att jag lär att ej mig jag mig själva. Att jag säger god, jag har bruk för det här. God, utan det är det inte. God, vem är mer i det? Och ta sig till och köka mig i det. Så vi är, vi är. Jag vill lova god från mig att det minsta tingsna tar jag mest ganska misslyckande väck. Så utan att säga lojko så säger jag, stäck jag och säger, ah ja, god vad vet vi han är. Så säger god, kvar är deras lidslen. Och skulle jag klicka ut och knappa så för att jag finner lidslen på en väg. Det är så tjeck att det måste vi, att vi lär att få god in i ödel vi i skiften i löven. In i det minsta smal och det största tingsna. Och till god inte det. Det är tog att han lärt sig om sin dotcha. Tog att han inte är efter att leva i samfället av Jokon. Han inte är så när tog skapte han människa. Och vi läser i Mösebögen att han tjeck med människan. Han är samma med människan. Han talar samma med människan. God hugga i sig samma med Jokon. Och det är inte samma som det. Ofta så ger han till andra liv till när så titt. Kjellit av kvart mig vi, att vi skulle nästan doa hugga och så här god och tid. Vi skulle doa det här tid. Hette ett av stivus och höjda gärningen. Att vi skulle bara lära oss att leipa ut och nära i hav herrans. Att bara be oss nu ut och att vi bara kommer till att vi har sett och fullkomna frals. Och vi kommer bara sådana ting, bara vi har lost ting som vi har struts vid lunch. Att det var knappt så var det bara lost. Inte tog jag att jag rönt jag fokuserade snäck på dem. Men tog jag att jag fokuserade på Kristus. Jag hukte efter Kristus. Jag huxade om hans anaje. Och kvar jag funnade att jag ger också skrift och säger att det är inte fyrt igen. Tack för god att jag är fyrt igen. Tack för att du inte fördöm. Tack för att du älskar mig. Och det ger jag dit. Det ger jag verkligen. Ta jag i kiksen.
ta I dumme så fær jeg ikke og kaste steiner opp I luften og kaste malt opp I luften og skreie kjørstene og fær fast I øske. Nei, det jeg lærer seg henne med, det ikke for døming. Jeg har fyrt det til Vester Kristus, yes. Og litt om henne rødt opp til god og si takk godt. At du hever fyrtjummer. Takk god at det røyner. Takk for god at det fryer. Takk for god for at øynene der skal komme så tja til. Og titt, fan, så jeg litt oppåt. Og jeg her som jeg var æren. Jeg kjørte min brøler. Og titt, jeg har sin oppleva at vi setter og fryer. Fra ting som jeg har drivet vi just vi att vi har lärt mig sagt vi med manager till skriva till ni så vad ska gott. Jag vet att du älskar mig. Jag vet att det är för dig även. Och jag vet att vi tar så är det rätt för sig till skriften säger det. Det är inte synd långt så kan döma mig till helvete. Det är inte synd långt som för att göra att du får säga att du är inte bara mig långt. Nej, du älskar mig till du sars blå. Och det är jag upplever bara att vi har sett det för alls. Inte du har vi sett dig fralse. Inte du har vi sett dig fralse. Du kan hända för dig det. Vi har lyttat till när du rätt upp till god. Vi har lyttat upp till att säga god. Lät mig skilja dig. Lät mig skilja till när nej. Lät mig skilja att det är inte fördöming för mig. Och lät mig skilja och fäta till när nej som jag kommer att leva av mer höjlagt liv. Som jag kommer att leva av mer brakt liv. Det ska komma. Och just detta välja. Med att du är hjärsta. Ska låta fyra att du bam, så får du bara komma och leva fralse. Så får du bara komma knappt bli ärnt på stäv. Så särskilt du att bidra som du har struts vid lunch där vi har bara lust där. Det kan täcka en vik, det kan täcka att vi har vik. Ofta så är vi människor samfärdande. Vi har bruk för att säga att åter och åter och åter och åter. Och det har gjort i öst när vi vore kan tills ner som vi börjar vi att säga. Vi romper om 8 och 1 till ansvördömning för mig som är Kristus. Jag säger det så, jag säger det i lunch och knappt blir ögonen nu så exploderar jag det. Och jag färdar hej då, det är ansvördömning. Det är, och det här kan färd mig hoppa därför med att dansa. Och därför med att säga halleluja. Det är ungen fördöming för dig som är I Kristus Jesus. Det är ungen synd långt som god rocknar. Som ger att vi får helvets långt. Det är fullkomna fruk för att vi blev sådana hans rättsakon från alla. Inte hälterna, inte tryns men från alla synd. Ta Kristus dör av krossen så bär han alla syndomsens. Alltså. Han bär alla syndomsens. Alltså. Skiljer vi det der? Tid. Lad dere tage det til dere. Nu, jeg kunne fortsætte denne gode lød, jeg tror, men for at lykke å få til liv som jeg tror, som jeg tror I stien, lad dere vente at lykke inn til. Det er stiv I seg frelsen, men frelsen som jeg tror, lad dere lykke komme til det sørste dørdagjeringen. Vi skal gjøre kjøttet av her. Jeg yngste jeg kunne fære langt ut til oss nægget fantastisk. Og fakta til at Rættvísgering, Heilaggering, Dýrdargering til taler, lenka taler, kvørsvunnen evne, til massa av sånne bøker skriver om jeg tror evne så til. Og møvel der kommer ordentlig djupt ned I ødelig stingene. Men jeg håper at hun har finnet nægget vi ut der. Jeg håper virkelig at hun har skilt nægget der, og at dette får hjelpe der ut under livet. Du god innskyr er rød. God innskyr er næsta vitte bøynt der, som du sier nå. Du god. Han elsker det. Han elsker deg til så nægget, at han gav sitt liv for det. Han elsker deg så nægget, at han gav sitt liv for det. Ikke kører seg frelsene fra deg. Og just du det her ja, ufattelig avløyning av fyrtiden. Så du kommer oppleva at det for tabs. Du kommer oppleva skillene fra Gud. Og det ikke fyrtiden. Og det ikke Gud helt ikke fyrtiden. Så jeg vil lese, jeg som vil lese I Johannes 3:16, så elsker Gud høymen. Det vil si han elsker alle mennesker som til, og han døyer for alle mennesker. Men det opp til åkken. Jeg venter åkken til å si han. Bjerga mer, hjelte mer. Jeg har synda, og jeg har bruk for tøyne tord. Jeg har bruk for tøyne frels. Løy meg inn og tøyne nei, jeg har en tord god. Jeg skal lov til dere fire. Gjør det dette av hjertet, så skal han komme til dere. Løy jeg tøyne inn, og sier nei, andre. Nå, Dýrdargering, det det sørste stedet ditt. Dýrdargering, det har vi kommet inn til himmelen.
det tar han för att komma efter skön. Lycka som han för upp Kristi himmels för där fra hjørnet, på samme måte skal han komme atter nye etter brorene, og han skal tage åkken ødel opp, ødel teg som jeg har velt å sette sitt alit av Kristus, ødel teg som jeg har sagt, jeg ikke er fylt av til Kristus, jeg ikke er sikva til Kristus, vidt at Tommel skulle få et dårdar likam, et fullkommel likam, et likam som er lykt Kristus. Nå vil lese, vi enda når Johannes har evangeliet om hvordan dette likam er, han tjekker tjøkken horer, han og da kjente han ikke helt etter, selv om da helt etter kjente han etter, men så kjente lærersvannet han ikke etter, men så kjente da han etter lykke av to etter, likam var fantastisk, det var øvelse, og tid, hette er dyrdagjeringen, er da vi skulle komme inn i himmelen, da vi skulle komme hjem. Og i Filippe brann og 3.20 til øynet leser vi ut, men borgerskaper okkara er i himnen, hian vant av et øyne som frelsere, Herre Jesus Kristus, altså hian ur himnen som skal omskapa vireleisa like okkar, så tar vi lukt dyrtar likamne hansare etter kraftene som han øyne skal letja alt under seg vid. Åh, det er så satt. Som ständigt skriver att åka borgarskaper, han är inte i hjörn. Vi är främmande, vi är gäster i hjörn. Åka borgarskaper, han är i himlen. Och Paulus, han lyssnar som jag vill leva och genom tjalten nu till. Men ta skulle få ett örvus och tjalt. Detta lika mer, han lycknade bara som ett tjalt. Och ta skulle få ett fullskum lika. Och ta lika ska inte uppleva sorg. Ta uppleva, lika ska inte uppleva pyn. Ta ska inte uppleva sjuk. Til himmelen tid i Tosium her. Nå, lad meg enda ved å lese om den nødvendige stæren som vi kommer til ta i beværet dyrdagjørt. Og lort vel etter her. Nå sa jeg nødvendig himmel og nødvendig gjør. Du hinn fyrre himmelen og hinn fyrre gjøren vår færen borster, og havet vær ikke langt. Jeg sa en høyleste, hitt nødja i Jerusalem, kom ned av himmelen fra god til kjørtene som bruger, og i prutt for bruker hos høyne. Så ja, det dit. Så leser vi vers 4. Han skal torska kvart her, og han tar, deien skal ikke være langt, og kvart er sorg, skudd, eller pøyne skal være langt. Tøy hitt fyrre er færre. Tøy hitt fyrre er færre, tøy vidt er ombrøtt. Så leser vi døsene, jeg stener noen tørver ikke ljøs, du dør tørren skal skoene opp stegen. Hukset ikke om tid, her vil ikke mysker i himmelen noen. Nei, hva har spalt seg ved tankene om hvordan vi er i himmelen noen. Og jeg sier til deg at da vi kommer til himmel, så får jeg ikke skutte av dere. Vi får ikke gange skutte dere skukke langt. Hvor tror jeg at jeg vil lyst til alle stegene? Og da vil jeg ikke skutte. Og jeg sier til deg at at han også sier at han forgengat jøkken græse, og da han hukte jeg strøm, så leier jeg mest til det at græse vær ikke nye fattelig, når jeg da støv, tog jeg at han ikke kan dodge her på en tid. Himmelen, han tar vi noe fantastisk, det er fantastisk det. Åh, det er så fantastisk det. Hukse til om å slippe fra hunker og sorg og nei og elendighet. Fra å strøyast, han bare det som vi som mennker strøyast. Jeg får penger, jeg får mat. Da vi kommer til himmelen, da vi alt godt, da vi alt super, da vi alt som god atleida for å begynne ned. Må vi inn her. Er du vi? Er du affær til himmelen? Er tog at jeg har sett mot alit av Kristus. Tog at jeg har valgt at sikva en levande god. Hever du valgt at sikva en levande god? Det er bare vi trygg. Det er vi bare vi trygg av Kristus. At du kan åkna der hese frelsene som jeg tar som, hese stivvise frelsene som jeg vet har vært gins tjøknen, hette nye antur gods, kom. Kom. Som du erst til Kristus, til han ikke er teka det til sånn som du erst. Kom, medan han en kattler, kom, medan tog en er. Tog en der, så skulle luren ljøa, en der, så skal han teka alt det som er valgt, at sikker han opp til himmelen.
Som han fer upp så ska han komma ner hit och täcka allt det som har valt att sykva. Han till sin. Och det skulle vara kört honom lyk. Det skulle vara kört fullkommen. Bär ju anda och sal och likam. Som nu är det bär anda som är fullkommen. Och salen hon är en stegvisad process. Att göra små röjn. Men ta ska allt vara fullkommen. Och vi ska få fullkommen likam dit. Åh, det är inte så att du ska få Kristus in i ditt liv. Det är inte så gärna att du ska komma till omvändning, att du ska komma att känna hans här nej. Och du har möjliga för dig. Du har möjliga för dig. Bara vi att välja att tryckva han. Tryckva Kristus. Tryckva hans här värsk. Och du ska komma att uppleva. Han säger fri, han säger kärleka. Och tid, den sista kapitlen är, som vi tar sig om dörd där till er, den sista kapitlen och Jesus när i äventyren Guds, han är evig. Han fär om kan ända. Väl Kristus i det, och du ska komma och uppleva hans här nej. Och djöken blå hans här kunde vi finna frälse. Och djöken hans blå hans här kunde du också finna gröjning och utfrihet. Vär det fysiskt sär, om det är psykiskt sär. Eller, för att du upplever att du ändrar det här så är det inte god att bära. Så jag får slått av här nu. Vi har be en bön. Och jag får höjta till oss nu. Du som har bruk för det här vi har be en för. Jag tror som kanske lär dig om först att hvis du är sjuk. God, vi läser i åren om att Gud inte ska gråa till som sjuk är. Vi läser att han har varit att vara sjuk i hansen. Så han är också varit att vara sjuk. Och vi läser också att han är mäntor att gråa. Så låt oss bara lycka. Jag ska be för det här som är sjuk. Jag får bara be till att lägg bara hånden av det steg som du är sjuk. Och jag tycker vi till att Gud kommer att gråa till. Är det psykiskt här som är brukt, lägg så bara hånden av till bröst. Lytt och lätt att fela. Lytt och är ej upp till Herre. Färre, tack där fyra. Jag vet, jag finns ju lot i så här otrolig nöjd. Jag tack där fyra. Jag vet, det är rätt och stört vid tryggf. Och att jag är inte en sjål, att jag är en gava för att här. Och nu är som är rättvis är sätter fullkomlig frihet. Är sätter fullkomlig frälse. Och färger, tack för att vi läser oss nu i tunnen året. Att du inte är gråa människor. Och du inte är att be för du personen som sitter här i det. Färger, att du ska gråa. Och i Jesu namn så be gröjning över ditt likam. Jag ber gröjning över tina sal. Jag ber gröjning över tina psyke. Är du bunden av omkron så löjse jag till det i Jesu namn. Tack god att vi läser i tina norr. Jag tror som vi löjse av hjörna. Det här blir löst i himlen av vi. Så är det bara att be fullkomna gröjning över den personen som sitter här och lustar som inte är medtäga gröjning. Tack för att du sa det till honom när vi gröt. Tack för att du har en gruvande kraft i blåan. Tack för att du har en gruvande kraft i namnet Kristus här. Halleluja. Halleluja. Så är det inte rätt att du har en gruvande kraft som inte känner Kristus. Och till tog som ena förfyllde så störst vid Kristus men är akkurat som färgen från God inskjer att du ska komma åter till land. God inskjer att du ska börja nödgen och att du ska komma skilja till han som han häver fyra till. Att du är älskare och inte halta till att du som är färgen från god är god till kassa till väck från sig. Nej, han inskjer så gärna att täcka om till åter. Han inskjer att fävna till åter. Och han säger det så öliga gott att om du inte tusen skritt från god så är det bara åkt åter.
Tog god han är alltid bort att han för short on flesh what out. Tog ska du bara vänta där vi så är han här tog han ner vi och kon allt. Ösne tar vi det inte allta. Ösne tar vi det i mysken och ta er god vi och alli. Är så troligt att det nägen. Så till som är inte frälst du vänt du ni är Kristus. Lyft du när rött upp till han. Och du skallt vera frälst. Hetta lyfte ur orguds og orguds lyft ni orguds er ja og amen. Kom inn i etta næja, ontur. Kom og fylg vi god. Gjev ditt liv til han, og du skal komme opp livet og fullkomne fratse fra alle her synd. Du skal komme opp livet fullkomne glede og fullkomne fri. Å, jeg minnes om alt den frie som kommer ivet til mitt liv, da jeg gav mitt liv til Kristus. God ikke at du skal oppleve den fri. Så, feir jeg bide for honom og henne, som ikke kjenner til. Frelst du. Og jeg får høyde deg at kjenner du ikke Jesus, så takk jeg si etter mer det som jeg byr. Jesus, jeg jo synder. Og jeg har vi bruk for å ta inn frelst. Tvitt år sier at alt har vært synder og tøymon fatta storgods. Jeg en synder. Jesus, fyrir djemer, fyrir mina synd. Kom inn mot hjärsta, og kor syndas det. Kom inn mot hjärsta, og djemer fri. Jeg ikke er vera baden tøyt. Jeg ikke att komma in och i detta nya äventyr som jag har hört om i dag. Jag är inte att komma in i himmelen. Och mest av ödlån så är inte jag att leva i fri vid dig. Och inte att ta ut en hand. Låg till mig god. Tyna väg. Jag är inte att fylla efter det. Tack Jesus. Fyre. Att du inte är frälsa mig. Tack fyre. Att vi trygg är i er frälster. Ta i ett trygg för hjärtan. Så kommer du in mot liv. Och hela anden kommer vi in. Tack Jesus. Hvis du ber hans bønene av tunne hjerte, så lærer Guds år at du er frelst. Og til hvert vittner er vi til å bli frelst. Jo, til det som vi kom inn, vi holder tjenesten. Tryggven, hun kommer ikke av versken, men tryggven, hun fører versk. Hun fører et ombrøtt løp på i, til å bli suttet. Så til hun som vil be hans bønene, leita der til alla samkomma. Leita der in till städer som du vart att det öttas god. Det är viktigt att man blir uppvuxen och i åren att man blir lärd i åren så man kan komma att känna god bet och titta det är ett fantastiskt äventyr. Nej, äventyr Guds är utstrålt. Och to som ena för hever vi samma gode som hever fyllt vi gode. Du var ganska ung och du brände för Herran, du levde störst för Herran. Til ånd ikke fordøming for det, du er verste Kristus Jesu. Til ånd ikke fordøming for det, du er falt av sedet ditt alet av Kristus. Vårst du er tøy. Vårst du er tøy. Selv om du helder, du er tilendig at du ligger i ronene, så ligger du ikke i ronene, du ligger av kletten som er Kristus. Ånd ikke kan rena frelsene fra deg. Skil etter av meg viner. Kom inn at du er nægna. Kom inn at du er ut her som god til fyrir det. Og jeg skal låta deg fyrir at du kan komme oppleva at god har sett deg til bøtten ut av steg her som du släppte. Som jeg sier, om du kan ikke tilsikkert fra her annan, så er bra ut at du. Men vi er det. Og han skal komme inn til tog inn og gjøre deg fri av nødjon.
så får jag tacka för det att du vill loja. Ja, och måtte Herren välsigna dig och välja han som Herre. Och lär dig att komma känna sig nära, mer och mer. Och tycka att liv ska komma att vara brukt. Jag ska låta dig för det. Så, tack för det.